Hej, välkommen till ett nytt Vakna med Lennart. Och vakna betyder ju liksom vakna upp i dig själv och kanske inte bara på morgonkvisten. Mitt senaste videoinslag pratade om gråtande poliser. Nu tänkte jag prata om Nyttiga idioter, rapport från förorten och lökar faktiskt. Jag träffade, vilket jag ofta gör, men låt oss kalla henne för Nasira. Nasira bor i Tensta, bott där i 13 år med sin man och sina två fantastiska pojkar. Hon är bara en av de uppgivna i förorten. Hon vill gärna göra en film om förorten där hon beskriver hur 10-åriga pojkar går omkring och är blivande jihadister. Hon och hennes man vägrar att ha sina egna barn i skolan i Tensta, utan de kör dem bort till innerstan faktiskt, för att de ska få en riktig skolgång. Det här är så intressant för att de som försvarar den här integrationspolitiken, som är många politiker genom åren har sagt är totalt havererad, de har ju överhuvudtaget inte träffat Nasira och de andra. De har inte ens satt sin fot i närheten av de här torgen. För att de sitter i sin rosa värld, fyllda av, jag vet inte, rödvin, svampar och latte. Och påstår sig veta allting. Och sen hatar de allting som finns där utanför. Och i min stora trötthet över tillståndet så vill jag liksom peppa dig att faktiskt förstå det som du behöver förstå för att sluta rygga för hatare, drev, kändiseliter, journalister och annat löst folk som leker besserwissers. Vi som jobbat på fältet och varit ute år efter år och ibland i decennier och träffar de här människorna och är trygga i oss själva. Vi vet att vi tror på det vi ser. Och erfarenhet är kunskap och resten bara information, som Einstein sa, en av de smartaste människorna i världshistorien. Och det borde ju du också förstå, att din erfarenhet är din kunskap. Och den kan ju knappast påverkas av någon annan långt borta från din verklighet, eller hur? Jag har pratat tidigare klipp om nyttiga idioter, men mer i mindre sammanhang. Men jag tänker ta upp det här på en politisk agenda. Nyttiga idioter, det är de här framförallt från vänster som står och skriker på alla demonstrationer. De lyssnar inte på vad det handlar om, utan då har någon som Mona Sahlin suttit, och Mona vet ni var hon befinner sig just nu. Mona Sahlin och gänget har suttit och påstått någonting om människor som är sanningssägare. Och så får de med sig det här drevet som tror på allt det där utan att ta reda på fakta eller lyssna på tal. Och står och skriker och skriker och skriker för att störa. De människorna kallas för nyttiga idioter. Och det här är taget från Lenintiden faktiskt. Det påstås finnas ett brev där han beskrev de nyttiga idioterna som han använde sig av för att få fram sin propaganda och framförallt störa sanningssägare. Han kallar dem, de är så korkade så att de går med på vad som helst som vi ger dem i direktion. Och jag kan ju bara hålla med att nyttiga idioter kallas det för när man har människor ute på gator som faktiskt stör sanningssägare. Och som sagt var, vi lever i en demokrati som mer liknar en diktatur. Och framförallt en kommunistdiktatur. Eftersom det är så uppenbart när man tittar och vill titta att alla dogmer och influenser påminner väldigt mycket om något sådär sovjetunioniskt. Stalin använde också nyttiga idioter. Pol Pot gjorde det också. Du kan gå in och googla på nyttiga idioter och läsa på Wikipedia så vet du att det liksom finns fakta att känna igen. Men jag skulle vilja förklara hur nyttiga idioter funkar. Det är ungefär som en sekt, där du har en sektledare. Och den sektledaren har en egen agenda som nyttiga idioterna inte har en aning om. Utan de nyttiga idioterna, de är ofta människor med svag självkänsla, förmodligen en ganska taskig barndom eller växte upp i någon sån här totalt lallaland där man inte behöver liksom ha utsatts för någonting. De hittar en sammankomst ungefär likt fotbollshuliganerna, det vill säga man slipper känna sig ensam och sen så kan man hata ut sina ryggsäckar på olika saker. De är inte insatta i någonting, de har inga egna lösningar överhuvudtaget utan de är som radiostyrda robotar. Och det spännande är ju nu liksom, om och om igen så har de här vänstermänniskorna
stått och skrikit och skrikit och skrikit och kallat alla för rasister. Sanningssägare kallar han för rasister. De kallar människor som kritiserar en totalt havererad integrationspolitik som har varit havererad sedan 80-talet minst. De som kritiserar det är också rasister. Tack vare det så kan alla IS-folk komma hit och lugn och ro sova i sina celler i klar, liksom, och vänta på klartecken för att kunna göra sina dåd. Skolan havererar, sjukvården havererar och som jag sagt tidigare, polisen ger upp. Och det är stenkastning och bränder. Ja, om man har ett ledarskap så ska man ju också bedöma ledarskapet efter resultatet. Och den som orkar se kan ju notera att resultatet inte är så bra. Så varför försvarar man ett uselt resultat? Och varför sitter människor och påstår att Sverige fortfarande är jättetryggt? Nej, det finns en taskig integration som framför allt slår på invandrarna i förorten. De som har kommit hit för att söka sig ett nytt liv. Som vill jobba. Som vill tillföra någonting till samhället. De själva rapporterar om det de ser runt omkring sig. Som har totalt havererat. Men det är otroligt lätt att sitta i sin trygga villa eller någon annanstans långt bort från det här. Och sen så bara påstå att det är bra. För att det är bra i ditt vardagsrum där det är liksom i rosa sköna färger. Skandal. Jag bor på Söder. På Söder så finns det massor med människor som påstår att allt är bra. Men det intressanta är att när de romska migranterna går ner i Tantolunden och blir lite för närgångna, då ringer de polisen. Samma Kungsholmen där Malena Ernman bor och hennes grannar. Ja, så fort romerna kom dit och liksom började sova lite i trappuppgångar och så här, satt man upp stängsel och galler och ringde polisen. För det är ju så himla enkelt att tycka till om andra när man själv slipper ta i det. Och så här ser det ut idag. Den enda agenda jag kan se i det så kallade usla ledarskapet i alla fall. Det är att man håller på och trixar och fixar och söker makt. Och då är det ju jättebra att ha nyttiga idioter som är ute och attackerar de som faktiskt håller på att se igenom det som man håller på med där bakom i ledningen. Vi har en bedrövlig ledning. Och jag menar, faktum är ju att en bra ledare är som en undercover boss. Skulle jag vara statsminister så skulle jag bestämma att riksdagslönerna skulle vara ungefär på samma nivå som poliser, sjuksyrror och lärare. Ska vi sänka lönen eller ska vi mötas på mitten? Och sen skulle det vara samma pensionsdealar som gäller för dem som för alla andra. För demokrati betyder folkstyre och politikerna ska vara våra tjänare. Så någonstans behöver vi liksom lära oss att se igenom det här. Vad är det för samhälle vi vill ha? Det kommer jag liksom fråga. För det är det vi skapar just nu. Då måste vi också lära känna hur det ser ut det här spelet. Demokrati och yttrandefrihet. Enligt yttrandefrihetsförordningen så har du rätt att säga vad du vill. Du får ha vilken åsikt som du vill och du ska inte kunna bli bestraffad över det. Så att jag menar, kan du känna igen dig att det kanske inte stämmer? Det är jättefint som för företag om man ofta bär grunder på papper. Men hur lever man dem? Jag har varit i flera år på företag och lärt dem att omsätta värdegrunder i praktiskt levande. Och det är ju liksom först i handling som det här fungerar. Så, för att återupprätta demokratin så krävs du och jag och vi alla. Och det innebär också att vi någonstans vågar ifrågasätta tokigheter. Hatet som strömmar ut från vissa för att hålla locket på, det är inte så hållbart längre för det pyser rätt mycket. Och de makthavare som har velat ta de här nyttiga idioterna på gatorna avslöjas nu på löpande band med fingrarna i syltburken. Och det kanske vore bra, bara tips till er hatare. Börja jobba med självkänslan. Börja titta på vilka som styr dig och ta ledarskapet över ditt eget liv. För det här med lökar, det är ungefär som att man brukar säga det att personlig utveckling är som en lök. Man skalar lager på lager tills man kommer till in i kärnan. De nyttiga idioterna, ideologstyrda människor, de ser ut som lökar som någon annan har skrivit en massa slogans på ytterskalet. Och så behöver man inte gå inåt. Man bara styrs av andras slogans. Och så står man och följer det. Och som jag sagt tidigare, jag har försökt prata med såna här människor ibland och nått igenom. Men de har aldrig någon egen lösning. Det är bara hata, hata, hata. Och det låter ju som liksom publiken på en fotbollsmatch. Så jag vill fortsätta att tala sanning.
trycka på det som är, men vi behöver allihopa göra det här tillsammans. Och ta några djupa andetag. Tro på den verklighet du ser. Låt dig inte styras av någon annans ideologi. Speciellt om den människan inte ens bor i dina kvarter. Du vet bäst om dig själv och hur ditt liv ser ut. Och det räcker ju någonstans att du joinar de demonstrationer som finns. Eller att du skriver ett mejl till någon och säger det räcker nu. Eller prata med folk. Men du hittar alltid ditt engagemang. Och jag tror alltid på att allting också skiljer sig. När vi lyfter blicken och vi vågar se. Bara vi tänker någonting gott och vi är aktiva på insidan. Så blir det ofta ett resultat på utsidan. Så det är inte mycket du behöver göra. Men lyft blicken i alla fall. Och våga se, våga samtala. Så skapar du faktiskt en vibration av förändring. Tack för att du har lyssnat på det här. Ha en fantastisk dag. Hej.